Att gå på utflykt. Ja. Okej, kom nu går vi. Okej. Vart ska vi gå då? Vart ska vi gå? Vi går till skolan. Okej, kom igen, för gå nu går vi. Nej. Vad har du gjort idag då? Vad jag har gjort? Ja. Jag har spelat hela dagen. Guitar Hero. Ja, är du fonad alltså? Mhm. Kan vi inte gå in i huset? Varför det? För jag har låst in Ior och han kanske inte mår så bra. Okej, då går vi. Okej. Jäklar det. Det är låst! Det är låst! Ja, hej då Ior, vi går till gungorna. Okej. Okay. Mycket snö. Vi åker rutschkana istället. Okej, okay. Är det där borta då eller? Ja, kom då. Nalle Puh! Ja? Är du redo att åka? Ja! Oj! Fan vad kul! Åh, kolla vad jag hittade. Kan behövas. Kolla vad jag hittade, Nalle Puh! En boll, vill du kasta? Ja! Okej. Okay. Åh! Sluta till dagen. Vi går upp på berget och har lite trevligt. Det här är så bra att vara hög.